Då har vi unga mynta visa, men för att få en periform av Lukas som uppmål en timaklasse så kan man kan sätta puffermar här uppe för att skapa mer volym här uppe. Och alla tätt sittande boxar ganska här och bein som är bant ner boxerbein som eller brökor som går bant ner ettla ut här nere som har botkort. Det ska så skapar då jamva ut. En hjärta som har ett snitt in i mina bara för att visa en detalj men som har en volym i alla putor ettla attor puffermar. Kanske skapa ett litet V som är ut och inte en V sålaser men sålaser. Det ger att här har bräcka. Det är visuellt, man kan spela väldigt nog vid att klä folk till väldigt smart. Det är faktiskt genialt och det är fakta att det är så. Jag har inte funnit på det. Ja, det har varit gott att ta döme på hur man kan hjälpa en som är periform att komma just som ett timaklass. Hvis jag ska förklara vad en V-form är så är det faktiskt som en övrigt periform. Här är ratton och här och man är smalare här nere. Det är typiskt så ofta man vill ha men ska inte så se ut så och runt light här är det ankor som ja, det är en kropp som hvis man kan se det pent har för några kilo på ganska atlan vägen. Man har för några kilo på. Men det är så hjälp till det. Alltså man kan få som fredsbosjord och det alltid handlar om. Det är att framhäva det bästa vid kroppen och tjogon. Och en fyrakanta vår, det är nästan som att ha. Det är kvar herrar och hoftar och antomia Det är en sån kropp. Så hade det typiskt dömning på kroppsformer.